Det finns alltså fyra olika typer av eldsvådor. Och den absolut vanligaste svenska eldsvådan i år 2001 är alltså normalbranden. 87,8% är normalbrand. Jag säger du reagerar på den siffran, jag håller med dig, det är mycket. Normalbrand har gått upp 4% sedan förra året, men det är fantastiskt jobbat av normalbrand. Efter normalbrand kommer förpuffning. Kan alla säga förpuffning? Förpuffning. Nu steg nummer 3 heter explosion och nummer 4 har inget sånt namn utan jag brukar bara säga fy fan vad det brinner in. Alltså man behöver ingen sån terminologi på den nivån. För det är så här. Sen man så puh, så ja, sen kommer, har man det skamgreppet så rejält. Ner på plats, göra rent så att man får plats ordentligt. Så. Alla grejerna, så, antecknar nu va? Sen tar vi en som ser ut lite som Jonathan i Bröderna Lejonhjärta, lite Ulrika Messing också. Nange Jola! Benen högt va? Så, detta är lagom för mycket, på tok för mycket det. Kan man pumpa här mellan? Oj, oj, oj. Benen, okej. Okay. Det säger Johan Mjällby, slåk i denna benen. Hjälp! Knäppar med fingrarna så det vet man, då är de rätt hyfsade om de kan knäppa. Armar. Så där man kan hålla. Det är lite så Anna-Greta Leijon var det där när hon skulle bli... Ja, det är på 80-talet eller 70-talet. Jag vill ha luft, ropar de. Ge mig luft, ge mig luft. Nu är det sånt, ropar de. Ge mig luft, ge mig luft, ge mig luft. Alltså man ska blåsa de vägarna här, va? Så... det är rätt viktigt att vi får koll på Annis vägarna här. Så att allting... Det är nej, vi skiter. Det är faktiskt inte så viktigt. Nej. Det är helt oväsentligt. Bra, kom på provet detta. Anteckna, gör bilder och gärna streck och sånt så förklara allt jag gjorde nu. Några frågor?